14, 11 i matte 2a och matte 2b. 13, 11 för matte 2c. Ekvationssystemet ser ni där. 3x minus 2y är lika med a. ax plus by är lika med 10. Här är lösningen x är lika med negativ 2. Och y är lika med negativ 1. Bestäm talen a och b. Det är lika bra att sätta in dem. Så vet vi redan. Så 3x. Min första ekvation. Här, så här. 3x minus 2y är lika med a. X är negativ 2, så 3 multiplicerar med negativ 2. Minus 2 multiplicerar med negativ 1. Jag sätter in den i parentes, de negativa. Okej, okay. Är lika med a. Så att ni ser. Den här är negativ 6. Det är negativ och negativ, det är positiv 2. Lika med a. Så a måste vara negativ 4. Det är klart med det. B. Vi ska använda den andra ekvationen. Så är det ax plus by lika med 10. Så är det a som är negativ 4. Multiplicerar med negativ 2. Jag skriver i parentes. Därför det är negativ plus b vet vi inte. Multiplicerar med negativ 1. Skriver också det i parentes. Är lika med 10. Och det är negativ negativ så blir 8. Positiv och negativ. Det är negativ. Är lika med 10. Vill jag inte ha negativ där så flyttar jag den. Det blir positiv b. Jag vill inte ha 10 där så minus 10. Minus 10. Så den här blir 0. Den här blir 0. Så är jag b är lika med negativ 2. Så a och a är negativ 4. Och b är negativ 2. Om man har x som är negativ 2 och y som är negativ 2.